Action. Ja, du kan ju fortsätta gå åt där. Fan, bra utsäck. Ja, det gör det. Gå bara. Ja. Jag blörar ut igen. Släpp bromsen. Ja, det håller jag med i bilden, ja. Men det blir nästan coolt ändå, men... Gå på tårna. Så snyggt jag blir på tårna. Stand up. Nu går det. Yes. Blicken i kameran. Räv. Jag hinner inte med mig. Jag ser Tomma i fan tecknat ut. Allt är fel just nu. Perfekt. Hoppa in och stäng den. Inga dubbelhakrörer, Ner. Hopp. Hopp, hopp, hopp. När ska jag röka? Jag tar dem. Dra dig i skägget. Hur fort ska vi köra? Bara rulla. Jag kör hyfsat. Där dog hela scenen, kan jag säga. Kom igen, då kör vi! Alltså det är hur spejsat som helst. Det här ser ju fan animerat. Ja, det ser animerat ut. Så saktar du in, liksom. Blunne. Känner du att det går att gå långsammare? Åker vi! Bjarne, för helvete! Ska vi stå då och sen först utanför klipper inte går? Jag tror att han bara ska stå i hissen. Ska bara stå. Om han går in där trycker vi bara på. Då behöver han ju... Då är det en fade från den. Så helt står han i hissen. Sen stängs dörren. Men... Räcker du ut armen och stänger dörren? Ja. Fuck. Jag fick allt i ögat. Där skulle du ha gått upp. Ja. Gå ingenstans, stå bara där. Ja. Gör det för någonting. Spela en rockvideo. Musikvideo kanske. Men det är ju rockmusik. Vad är det för rock? Centrifug. Centrifug. Metall. Centrifugmetall. Vad schysst han är. Och där är vi klara. Perfekt. Yes. Fattar.